Fredag. Som vanligt. Mm, är det på fredag? Ja. Och det betyder att vi sitter här. Mm. Istället får jag hemma och spela Red Dead Redemption. Så du laddade ner precis innan, eller? Ja. Så jag vill hem. Men nu är vi här. Ja. Så då får vi fundera på det här istället. Vad har hänt denna vecka? Jo, du har haft föreläsning. Ja, den sista i kursen faktiskt. Den 8:e och sista. Mm. Och moduler? Moduler, lite mer. Vi har ju använt det, men jag har inte sagt någonting om det egentligen. Men nu var det väl dags eller hög tid att nämna någonting om det lite mer organiserat. Ja. Mm. Och det har vi ju märkt, det har ju varit lite frågetecken kring det där på examinationen, många som har undrat, eller på liksom, hur går det där med moduler till? Men det fick man ju sig en rejäl genomgång på. Ja. Och den kunskapen, du var ju ganska tydlig med det där, att det här är ju så som vi jobbar i den här kursen. Och ja. Vi kommer att titta på ett annat sätt ganska omgående in i nästa kurs. Ja, jag på att säga, om man nu tittar på hur vi jobbar i den här kursen, det är ju i år vi jobbar så här i den här kursen, och nästa år får vi se hur det ser ut. Och jag menar, det är en föränderlig värld. Och det som är det intressanta egentligen, det är kanske inte exakt tekniskt hur man gör saker och ting, utan det är liksom principerna som är de viktiga att ha med oss om nästa år och om 10 år. Ja. Och resonera kring vilka moduler behöver jag? Vad ska jag lägga i en modul? Jag upplever att på handledningen har det varit en del frågor kring just det där. Hur ska jag tänka ansvarsområden och sådär? Vi ritade ju lite på det förra veckan. Men det som man kan säga är ju att det finns ju inte ett rätt sätt att göra. Nej, precis. Och det här är ju ingen kurs i analys och design egentligen. Va? Utan det handlar enbart om programmering. Men samtidigt så måste man ju ta upp de här grejerna. Men det är svårt att diskutera runt omkring det innan man har fått stött på problemet. Mm. Och nu har ni stött på problemet. Mm. Och det finns inte som sagt ett sätt att göra saker och ting på. Mm. Jag brukar ha ett par tumregler runt omkring det. För ska man avbilda verkligheten ska man försöka göra det så nära verkligheten som möjligt. Men det är inte alltid det passar bra. Så man måste ju ha avsteg för det här, för att det ska bli smidigt i sin applikation. Alltså. Jaha. Hur lär man sig det då? Ja, genom att skriva en massa applikationer. Mm. I princip. Ja. För jag menar, fanns det någon enkel regelbok runt omkring det här, då skulle vi nog ha slängt den i bordet här och visat på den. Mm. En fråga som jag också har fått kring moduler, faktiskt av 4 stycken, är i app.js ska man inkludera alla sina moduler man har i projektet där? Nej, man ska inkludera de modulerna som app.js använder sig av. Ja. En annan del som man också kan se lite runt omkring, jag tror inte det har varit någon specifik fråga runt omkring det egentligen, men ett hett tips det kan ju vara så att man ser till att man inte har konsollogg utspritt i alla sina moduler. Mm. Utan ska en modul, en klass, en metod eller någonting sånt där presentera någonting, eller alltså, då ser man ju till att den här metoden, eller på något sätt, returnera en sträng, och sen så har man utskrifterna till exempel i app.js, eller om man har någon game-modul eller vad det nu kan vara för någonting, så att man har det samlat på ett sätt, på ett ställe. Liksom, så vi har det här med, jag har inte nämnt det så många gånger, men det finns många olika saker som man säger när man programmerar. Don't repeat yourself, och sen så har vi till exempel separation of concerns. Och det här sista är ett exempel på en sådan. För jag menar, vi ska enkelt ponera här nu att vi ska göra ett 21-spel i nästa kurs på webbservern. Då är det inte så jäkla bra att köra med konsollogg. Mm. Och har vi då eller på klienten tänker du? På servern. Ska vi då köra det på klienten, så är det inte så bra med konsollogg. Utan där har vi HTML och CSS och allt möjligt för det för att presentera olika saker. Och då är det bra för våra objekt spottar ur sig strängar istället för att man anropar en metod till exempel i en klass eller typ, eller vad vi ska kalla det för något. Och den innehåller konsollogg. För då har man ju knutit en stenhårt till en textbaserat användargränssnitt. Mm. Annars tycker jag att det känns som att alla jobbar på med den här uppgiften. Mm. Det är ju mycket tänkande
i den här, ja, kanske på ett annat sätt. Med den första uppgiften handlade väldigt mycket om kanske de väldigt grundläggande delarna i språket och bara få ihop det med syntaxen, mm, och lite nästan i vissa fall mattekunskaper också, så är det här en mer resonemang kring, mm, hur saker och ting förhåller sig till vartannat och var man ska lägga viss funktionalitet. Ja, det man kan säga lite runt omkring, alltså runt den uppgiften, det är väl faran med den, får jag på att säga. Nämligen att man inte själv blir nöjd. Mm. Så att man fortsätter att hålla på och nysta ett problem och nysta och till slut så har ju deadlinen passerat. Mm. Utan man ska ju försöka få ihop en lösning som möter de kraven som finns i uppgiften. Det är ju första. Det är liksom det, det är det viktigaste, att hålla deadline. Mm. Det finns ingenting viktigare. Mm. Och sen då när man väl har löst uppgiften och gjort innan deadline, oj då, nu är det liksom 2 dagar kvar. Då kan man ju ge sig in på att förfina saker och ting och göra det bättre, mm, kanske ur ett eget perspektiv. Och det finns ju någonting som heter feature creeping också. Ja. Ett uttryck som innebär i praktiken att det är så himla lätt att man börjar gå in och göra saker som egentligen inte har någonting med kraven att göra. Man lägger väldigt mycket fokus på bara utskriften av hur ett kort ska skrivas ut, mm, på ett snyggt sätt. Man kanske vill att det ska komma färger i konsolen och så börjar man liksom jobba med det där istället för att få spelet att fungera. Mm. Och det kallas feature creeping och det är en farlig väg att gå. Det är lätt att trilla in där för att man tycker att man gör roliga grejer och saker som tillför någonting till applikationen, men sen hinner man inte få applikationen att fungera. Jag brukar fastna i den fällan, men mina features när jag håller på och undersöker det är koden i sig, ja, inte hur det presenteras. Nej, och det kan ju också vara en feature creeping, alltså att man vill skriva om koden och göra den mer optimal. Och, mer generell, vad det nu kan vara. Det finns många olika sätt att hamna i det där. Det om den uppgiften, den har vi ju examination på nästa vecka, yep, torsdag eller fredag. Eller torsdag och fredag, men ni får välja torsdag eller fredag. Ja, jag tänker mig att jag vill helst inte att någon examinerar den 2 gånger. Nej, det går nog inte. Nej, det går inte. Och den signar ni upp på här. 29 oktober, när är det? Det är måndag. Kan ni börja gå in och anmäla er på examinationstiden. Från och med 8.00. Ja. Och sen så är det den där ju öppen då till. Men det syns inte där, men det står ju i rubriken då, om du flyttar muspekaren lite högre upp, tror jag. Så att den blir svart. Eller ja, där är. Så ser ni ju klart och tydligt vad det är för någon deadline också dessutom. Mm. Det är på torsdag 7.30. Ja. Så man måste ha gjort sin sista commit innan deadline då. Mm. Och även såklart valt en examinationstid också. Så det är 7.30 på båda där ju. Ja. Och som vanligt så är det ju så här också, även om man examinerar sent på fredag eftermiddag, så är det alltså hur statusen ser ut alltså i ett repository till examinationsuppgiften, vad den är 7.30. Mm. För det är då vi plockar ut information runt omkring det. Mm. Kör eventuella tester nu, det är inte så mycket tester, men vi lintar och kollar så att man följer kodstandard, mm, och sådana här saker, och hur många commits det är, och att man har gjort en release, mm, sådana grejer, så att man följer fortfarande här formalian, va? Mm. Viktigt. Sätter vi ner så är det ju faktiskt vissa som har kvar att jobba på examination 1, yeah, då har vi en förnyad examination där den 5 november. Ja, det är ju alltså nästa läsperiods första vecka på fredagen där. Mm. Och det är likadant där att man kan välja en tid här från och med måndag. Vad blir det? Den 5, va? Mm. Måndag den 5, 8.00. Och sen så är ju deadline 7.30 på fredagen där sedan. Mm. Så även om det är som så att man inte har gjort examinationsuppgift 1 eller man inte har fått den examinerad, så har man ytterligare ett tillfälle. Och det här är ju det sista tillfället innan avstämningen beträffande förkunskapskrav i kommande kurs, ja. 022. Ja. Så jag menar, är det som så att man missar det här examinationstillfället, så ja, välkommen nästa gång kursen går, det vill säga om 1 år. Mm. Och då blir man ju inte heller behörig till 022. Och det är helt enkelt som så att även om vi skulle låta er läsa 022, så har man inte så mycket att hämta i den om man inte har klarat examination 1. Mm. Det är verkligen de grundläggande bitarna man måste ha fått på plats för att kunna läsa 022 sen. Mm.
Och med det sagt, så om man inte har klarat examinationsuppgift 2 så kommer man däremot att få läsa den 22. Då får man dispens för den, i den här kursen. I den här kursen, ja. Sen kommande kursen 023 till exempel, efter jul, som webbprogrammerarna läser i alla fall. Där behöver man ha klarat den. Ja. Och även 024 som kommer efter den. Kommer efter den då. Ja. Så det som inte finns här nu då, utlagt än så länge då, eftersom det inte vi har spikat någonting med det, det kommer ju finnas ett förnyat examinationstillfälle till examinationsuppgift 2, men det kommer. Ja. Men vi lägger inte ut det innan ordinarie examinationen har blivit avklarad här. Precis. Det tar ju oss in på, vad har vi mer att säga här nu? Det är väl inga konstigheter. Nej, jag tycker inte det, utan den här kursen har ju förlöpt som den brukar göra, hur den brukar se ut, tycker jag. Det som kommer också denna veckan, nästa vecka på måndag tror jag den öppnar, det är ju en kursutvärdering. Ja, just det också. Ja. Då kommer ni att få ett mejl skickat till er med en anonym kursutvärdering, kursvärdering ska jag säga, där ni får tycka till om kursen. Mm. Och det tycker vi är jättebra om ni gör. Det är ju inte som så att inte ni kommer att få nytta av den kursutvärderingen, utan det är ju givetvis som så att när ni tycker till i den, så är ju det här synpunkter som vi tar till oss, inte bara i den här kursen utan vi kan ta till oss i andra kurser. Om alla skriver där att det här med vloggar, det var inget liksom som vi tyckte eller hade någon nytta av, då finns det egentligen ingen anledning att vi lägger tiden på att sitta här. Och då kan vi ta bort det i kommande kurs till exempel. Nu tror jag förvisso, eftersom jag vet vad studenter brukar skriva i andra kurser, så brukar man tycka att de här vloggarna är ganska trevliga att ha i kursen. Speciellt om man läser på distans. Så att det kan jag nästan lova att vi kommer att fortsätta med i nästa kurs också. Men det kan ju vara vissa saker man har synpunkter på. Och jättegärna, ni får ju jättegärna skriva att det var stressigt. Om man tyckte det, eller att det var alldeles för lite att göra, får man jättegärna skriva. Men det är ju ingen nackdel heller om man också lägger till hur man skulle kunna, hur tycker ni att man skulle ha lagt upp det här istället? Var det som så kanske att det var för mycket tid till examinationsuppgift 2 och för lite till examinationsuppgift 1 så att man skulle justera? Alltså den typen av konstruktiv kritik tar vi ju jättegärna emot, såklart. Det kan vi ju påverka direkt. Men fyll i den. Ni kommer få så här oskönt antal påminnelser om ni inte gör det. Så att bara fyll i den. Bra grej. Det är om denna kursen. Sen är det ju faktiskt så att det börjar nya kurser. Ja. Och det är första gången det börjar nya kurser för er. Nya kurser efter en befintlig kurs. Nej, ni har ju läst nya kurser. Men det är samma förfarande egentligen som det var för er inför läsperiodet. Om vi tittar på webbprogrammerarna, vad kommer de att läsa? Webbprogrammerarna kommer att läsa klientbaserad webbprogrammering och grafiska verktyg. Och vilka är det som har klientbaserad webbprogrammering? Klientbaserad webbprogrammering kör väl jag och Mats tillsammans med John och Jakob. Ja, fast du och jag byter roller. Ja, det gör vi. Kan vi säga. Ja, då blir jag kursansvarig. Vi är båda kursansvariga. Men jag håller föreläsningarna och kursansvarig. Du jobbar lite mer back office. Så. Så brukar vi göra i de här två kurserna. Ja. Och den kursen läser ju samtliga. Ja. Grafiska verktyg då? Grafiska verktyg läser bara webbprogrammerarna. Där pratar vi mer, det är mer gränssnitt. Bitmap-grafik, vektorgrafik. Den typen av uppgifter som vi kommer jobba med där, den följer väl lite på Runes kurs, det är den inom ämnet medieteknik. Martin Östlund som är kursansvarig för den, vi pratade precis med honom, han sitter i Kalmar också. Schemat är på gång, för den är, om ni tittar i ett schema så webbprogrammerar så har ni bara 022 nästa period, men det stämmer inte, utan det kommer in där. Handledningar, kursintroduktion någon gång runt måndag, tisdag. Också så att ni är beredda på det. Men vi hoppas att det kommer in snart. Tittar vi på UDM så läser ni då den klientbaserade webbprogrammeringen, men också en kurs som heter någonting introduktion till programmering i Java eller något liknande, DV506. Förhoppningsvis kommer ni ha ganska lätt för den kursen.
Ja. Av den enkla anledningen att det är ju en kurs i programmering. Men det är ett annat programmeringsparadigm, det är Java. Däremot så kommer du se jättemycket likheter. For-loopar ser ut som for-loopar, while-loopar som while-loopar, if-satser som if-satser. Sen är det lite nytt med typning av språket och sådär. Ja, det är ju starkt typat. Ja. Så jag menar, det blir lite annorlunda. Ja, och ni har klasser på ett annat sätt än vad man har i JavaScript. Men ni får nog en hyfsat bekväm resa i alla fall kring den kursen. Men försök suga åt er alla de här olikheterna här nu. Nu ska ni också hålla igång två programmeringsspråk samtidigt. Ni ska ha Java i ena kursen och JavaScript i andra. Det är ju egentligen vardagen för en utvecklare. Det är väldigt sällan man sitter i samma språk i hela stacken. Mm. Utan man kanske sitter i C-sharp på servern och sen så genererar man JavaScript vi gör. Eller man gör, så att, det är egentligen bara att vänja sig. Jag ska fortsätta lite med 5 och 6 nämligen för er som läser UDM. För jag pratade med Jonas Lundberg som har den kursen när jag var i Växjö i onsdags. Och det är ju ingen versionshantering i den kursen. De funderar starkt på att få in Git som ett naturligt inslag även i den kursen. Ni kommer inte behöva versionshantera i den kursen, ni som läser UDM. Jag skulle ändå starkt rekommendera er att fortsätta göra det. Ni kan ju versionshantera det här på, även om det inte finns en organisation där uppgifterna är presenterade på det sättet som vi har gjort i den här kursen, så kan ni ju faktiskt skapa repositorier på er eget GitHub-konto. Ni har, jag tror, 5 privata om ni har gått med i GitHub Education. Då kan ni ha dem och så sparar ni era uppgifter där och fortsätter jobba med dem på det sättet. Och det kan vi också säga, och det är nästan började säga lite för tidigt då, men det kan ju vara som så att ni är intresserade av att behålla det som ni har gjort här under 021 också. Mm. Och då är det jättebra för att ni flyttar över det till er egen privata portfölj. Mm. Eftersom ni kommer att bli av med allting som finns i organisationen. Ett DV 021. Kanske inte direkt när ni är examinerade. Mm. Men just den här kursomgången, där kommer vi nog städa upp det under våren i alla fall. Mm. Så är ni rädda om era prestationer i den här kursen i kodväg i alla fall, och då tar ni och flyttar över det till ert privata på något sätt. Och det gäller framförallt er som är klara med kursen. Mm. För är ni klara med kursen så kommer vi gradvis som sagt att städa ut det här. Om ni inte är klara i kursen, fortsätter jobba med den här, då kommer vi inte att ta bort liksom, de här reporna i första taget, utan ni kommer nog få lite varningar innan det skulle eventuellt hända, så det behöver ni inte vara så rädda för. Jag har precis börjat titta på det här. Vi har inte städat sedan 2015 och det är 600 team och det är 2500 repon. Så vi är lite rädda att GitHub kanske börjar ha synpunkter på det här snart. Precis, så vi får nog sköta oss lite bättre på den punkten. Så det är det ni läser nästa period, kort och gott. Ja, på tal om det här med GitHub, det är 022 så använder vi det. Ja, 022 kör vi igång i princip samma sätt som i den här kursen. Sen har vi lite, jag försöker konvertera till Gitbook till exempel, som vi använder i den här kursen. Men jag är inte riktigt där, så vi kommer fortsätta med CoursePress tror jag ytterligare den här kursomgången. Men det är detaljer och jag tror ni kommer känna igen upplägget i den kursen. Jag kommer köra en kursintroduktion för samtliga på tisdagen vecka 45. Men ja, bra. Nu är det som så, ni kanske klarar med examinationsuppgiften på tisdag, vissa av er, och bara vill ha den här examinerad torsdag, fredag. Alltså, är man lite igång, inte vill ha det här höstlovet som vi inte har, men som de har på skolorna. Alltså, det är ingen nackdel kanske att börja kika på den första examinationsuppgiften. Och börja scouta lite på kursens webbplats, vad som finns där. Och titta runt lite. Jag har börjat gråa ut allting som inte är aktivt. Men det mesta av materialet är ganska aktivt eftersom jag har kört den kursen här nu under läsperiod 1 i Växjö. Så, ska jag ta och visa det? Ska jag visa? Ja, men det kan vi göra. Det är väl lika bra. Det är ingen snack om vad det är för någon examinationsuppgift och vilken kurs det gäller. Nej, det är ju inte den här. Det är den här kursen jag har haft, men er kurs heter klientbaserad webbprogrammering. Så det är den här kursen jag pratar om just nu då. Och här hittar ni alla föreläsningar. De är öppna och tittar man på, inte den var ett dåligt exempel, men tvåan här till exempel, så kommer ni redan nu att se att den finns en inspelning från 2018 som jag har kört i Växjö. Så att väldigt mycket material finns för den som vill jobba i
tid. Det som gäller i den här första examinationsuppgiften där man ska jobba, det är ganska mycket HTML, eller det är HTML och CSS, det är egentligen inget JavaScript inblandat om man inte vill i den här. Det finns lite nya tekniker, Docker till exempel, som ni ska installera och så vidare. Och detta föranleder ju den här frågan jag la ut i ett EV021 där jag frågade vilket operativsystem har ni. Vi kan väl ta en titt på det. Resultatet av den hittills. Jag har inte tittat på det idag. Nej. Men ni som, nu ska jag bara dölja här så jag inte har en massa privata konversationer. Där borde allt vara safe. Om vi tittar på den här, där så ser vi ju här. Jag ställer frågan, vilket operativsystem har ni? Jag måste sätta på mig glasögon om jag ska kunna se vad som står här. Anledningen till att jag gjorde detta det är för att vi kommer på den första examinationsuppgiften att köra Docker, och Docker är en virtualiseringsmiljö kan vi säga, där vi kan slippa installera en massa programvaror på vår dator, plus att vissa programvaror som kanske inte är kompatibla med ditt operativsystem ändå kan köras i den här Docker-virtualiseringen. Problemet med Docker, eller problemet, det är inte ett problem med Docker, det är ett problem med Windows. Windows Home Edition, som ganska många av er har, 15 här, alltså nästan till en majoritet, men väldigt många har Windows Home Edition. Det är ju egentligen inget operativsystem man ska jobba med utveckling eller arbeta med överhuvudtaget, utan det är ju egentligen bara någonting som man kan köra hemma lite lugnt sådär. Det gör att Docker till exempel, det går inte att virtualisera saker i Windows Home. Mm. Det går inte att köra Docker i Windows Home. Då är det som så att vi på universitetet, vi erbjuder ju Windows Professional licenser, eller Professional Education tror jag de heter. Jag tror man kan välja vad som helst. Ja, så vi har ett samarbete med Microsoft, vilket i praktiken innebär att ni som studenter, ni får tillgång till Microsofts programvaror. Dock inte Office-paketet. Nej, inte Office-paketet. Men för det har ni redan tillgängligt via Office 365. Ja, okej. Okay. Har man det som student med? Ja. Ja, men så är det. Det är studenter som har det. Jag tror inte du vill ha det. Nej, jag har inte använt det där på länge. Men Windows-programvara, eller Microsoft-programvara i alla fall, kan ni få tillträde till. Och det betyder att ni kan uppgradera er Windows Home-licens. Förhoppningsvis och troligtvis så är det en ganska enkel process. Ni kommer i så fall att få en serienyckel, och den nyckeln kan ni använda för att bara låsa upp er home-version så att det blir en professional. Mm. Utan egentligen kanske någon installation alls, eventuellt en omstart, men inte mycket mer än det. Beror lite på vilka versioner ni har och sådär. Ansökan för det har vi inte pratat om, men jag kan väl visa det också då. Eller hur? Visst är det så? Nej. Juno. Ja, MS/MSDNA. Det här programmet som vi får tillgång till, de här programvarorna, det har bytt namn genom åren, men den här applikationen som vi använder, den som jag skrev för jag vet inte hur många år sedan nu, då heter programmet MSDNA. Nu heter det Imagine. Ja. Men MSDNA heter URL:en. Vi har inte fixat ens det heller. Nej. Men ni går in på juno.lnu.se/msdna. Jag kommer att lägga upp den här informationen på 1dv022s hemsida sen också. Sen loggar ni in. Ja, hur tusan kan inte jag göra så? Då måste jag. Ni använder ett studentkonto och lösenord. Ska vi se. Sover den lite. Ska bara virtualiseringen vakna här. Ja, för den här har vi ett. Ja. Så, titta. Microsoft Imagine Premium. Här någonstans misstänker jag att ni kan klicka på den här uppe, den stora menyknappen. Imagine Premium Student Use Agreement. Då får ni läsa igenom här och sen får ni helt enkelt godkänna och ansöka om att få tillgång till det här. Sen blir det någon form av manuell påläggning där vi måste kontrollera att ni faktiskt är studenter vid våra kurser. Sen kommer ni att få, om ni går in på den här adressen så tror jag ni kommer att få då lite annat. Då byts den där ut till download. Ja. Och då får man klicka på det på download-knappen där, så kommer man vidare till Imagine-sajten. Och där kan du välja operativsystem, utvecklingsmiljöer och vad det nu kan vara för någonting. Jag kanske till och med kan visa det om jag är lite smidig. Har ni gjort en logout-knapp? Nej. Då kan jag nog inte visa det. Och jag kan ta upp ett inkognito fönster och så kan jag köra så. Och så kan vi köra MSDNA.
så, och så kan jag gå tillbaka till den, nej till den, och så kan jag göra så, och så kan jag logga in där. Dung. Så ser det ut. Som användarnamnet som Johan använder nu är auktoriserad att just hämta hem det här, så har nu en download-knapp då. Och eftersom man är lärare dessutom också, så ser det från lite fler alternativ här. Mm. Men då kommer man till Microsoft Imagine och här är det bara att välja och raka. Kosta nada. Här kan man ju ta Windows 10 då. Och den här Windows 10 Education är motsvarande det som heter Professional. Ja, jag använder den på kontoret. Ja. Har ni den versionen installerad, och där kan ni välja svenska och engelska tror jag, så kommer det att vara lugnt för er att köra den här virtualiseringen. Mm. Då ska det fungera. Ni lägger till den i kundkorgen. Någonstans kommer ni få en nyckel. Jag minns inte hur det är med det, ett serienummer. Ja, du får en nyckel här, men du ser den här. Ja. Ja, skriv ner den, kopiera den någonstans så att ni har koll på den nyckeln. För det är den ni behöver. Och då kanske ni inte ens behöver installera någonting, utan ni bara låsa upp i Windows. Ja, jag skulle tro att det är så. Då går man in på settings och så går man in på about. Och sen så finns det där en länk man kan klicka på där man kan välja att förändra sin produktnyckel. Mm. Och då gör ni det och sen så har ni låst upp det här. Och det här är ju lite viktigt då, just för er som kanske inte har, som har home-versionen alternativt den äldre versionen av Windows en 10. Så ni behöver 10 eller högre för att kunna köra det här om ni sitter på Windows. Sitter ni på Linux eller Mac OS, inga problem alls, då löser det sig. Så ni är safe. Mm. Och det är ju för att installera den här virtualiseringen, för att kunna göra den första examinationsuppgiften. Och om man nu tittar på det här, om vi nu ser VP och UDM-studenter, ja, så kan man säga att det här är synnerligen intressant för er som läser UDM då. Eftersom där kommer man hålla på med virtualisering i rätt så stor utsträckning. Ja. Och så ska man vara medveten om också, man kan väl kanske inte göra på vilken hårdvara som helst heller. Nej. Det käkar resurser rätt duktigt. Mm. Mm. Men förhoppningsvis kommer ni att fixa det. Man behöver en 64-bitars processor, men det tror jag de flesta har idag. Absolut viktigt. Ni som läser UDM, ni måste göra det här förr eller senare ändå. Mm. Så ni kan gärna ta det här jobbet förr än senare. Får ni inte det här att fungera så kommer jag att göra en liten reserv-backup-plan där man kan jobba med det här i en molnbaserad miljö. Mm. Då kan ni inte jobba med Visual Studio på er dator och sådär, men ni kommer kunna jobba på ett lite annat sätt. Mm. Det blir en liten reserv som jag kommer att lägga upp här också. Mm. Det var ganska mycket strul kring den här uppgiften förra året, och det här rörde till att vi var inte riktigt beredda på det här att home-versionen inte kunde köra virtualisering. Nej. Och kan säga det fick vi ju till oss via kursvärderingarna. Ja, precis. Så har ni lite tid över nästa vecka, var inte rädda för att redan nu dra in professional-versionen av Windows där, eller education-versionen. Sätt gärna igång med den här. Det är alltså inget krav. Ni behöver inte känna er stressade, utan jag menar, gör ni examinationen här nästa vecka så får ni jättegärna ta en liten lugn helg och slappna av lite och så vänta in kursstarten. Mm. Ni kommer att hinna med ändå. Är man lite rastlös så finns möjligheterna i alla fall. Jag tänkte på en liten annan sak när du ändå pratade om just den här vloggen, i alla fall mest om kommande kurser. Ja. Det är ju andra grejer som händer. Med flytt och sånt för vår del. Ja, under den här kursen så flyttar vi. Påverkar det undervisningen egentligen? Det kommer det att göra. Tittar ni schemat för den här kursen. Kom igen. Så ser ni vilka föreläsningar som ligger ute. Jag har också döpt dem här så att ni hittar att den här heter JavaScript and the Browser. Då kan ni se vilken det är i min meny där framöver här. Men då kommer vi fram till den här Asynchronous Programming. Det är den sista, och den här Peer Instruction här. Det är den sista liksom gången som vi undervisar ute på Kalmar Nyckel. Yep. Här kommer vi att stänga och flytta salar sen. Men ni ser att det ligger en även tisdagen den 4:e. Så ligger en föreläsning i schemat. Mm. Dock så står det här föreläsning, inspelning, se kursens webbplats. Och då är det som så att då ska ni titta på kursens webbplats och så köra den föreläsningen som går efter själv. Men jag kommer gå igenom det här på kursintroduktionen. Men det är bara så att ni tänker på det. Och då blir det den som heter Offline and Spa. Den här föreläsningen kommer ni att få en engelsk version av istället att titta på. Alternativt att jag gör en ny inspelning av den som är förproducerad här i studion. Kanske jag tar med dig. Vi får se hur vi gör. Du ska inte utsätta för mig för något då, att jag vill programmera. Vi ska slippa programmera. Det får vara lite bollplank kanske. Ja. Vi får se. Mm.
Men mer om det om på kursintroduktion så småningom som kommer hem. Nu fokuserar vi på nästa vecka, nu fokuserar vi på examinationen. Ja. Det är det som det ska vara fullt fokus på. Ja, inom parentes så är det ju våran Hell Week. Ja, vi har mycket att göra nästa vecka. Vi har examinationer på måndag, vi har examinationer onsdag, vi har examinationer torsdag, vi har examinationer fredag. Och sen så har vi ju för all del också en peer instruction på tisdag. Ja, och dubbla handledningspass. Och dubbla handledningspass på tisdagen också där, ja. Så det är fullt upp. Det är det. Och det är höstlov dessutom. Så barnen ska underhållas på olika sätt mitt i allt det här. Så det blir spännande att få ihop det pusslet. Ja, men mina är stora så. Ja, dina är stora. Det är inte mina. Fast, ja. Som sagt, det släpps lite roliga spel till PlayStation. Så jag kanske kan... Ja, det var 18-årsgräns. Men det kan man väl tumma lite på ett höstlov kan jag tycka. Ja, det får vi se. Men med det så tycker jag vi säger trevlig helg. På återseende i nästa kurs. För vi kommer ju inte vlogga någonting nästa vecka. Det hinner vi inte. Nej. Det finns inte en chans. Utan tack för den här kursen får vi säga. Tack. Och på återseende i nästa vecka.